Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Välkommen Oliver Berg. Tack. Dags för match igen. Ska vi bara skruva tillbaka till söndagen och Elfsborg. Tre poängar där. Mm. Det måste ha varit underbart härligt att vinna igen. Ja, så är det. Det är ju alltid skönt när domaren blåser av och man står där med vinsten. Sen lägger den känslan sig lite och så analyserar man vad man gjorde bra och vad man borde ha gjort bättre. Så okay. Nu är vi... Du gjorde bra i alla fall, du gjorde mål. Det var ju bra. Ja, och det var skönt. Det var skönt, va? Mm, verkligen. Har du tänkt mycket på det, eller? När man går 11 matcher utan mål, var det, va? Eller var det 10? Det här har jag faktiskt inte koll på. Nej, jag tror jag räknat det. Ja. Det var Degerfors, va? Stämmer. Nej, så tänker på det. Man säger... påverkar dig på något sätt, då? Jag hoppas ju att det inte gör det, men det gör ju kanske det också. Men jag prövar egentligen att bara hjälpa laget och göra det jag kan egentligen hela tiden. Och sen beror det på lite otur, tur i situationer. Sen är det vissa lägen man inte har varit skarp nog själv också. Så det är små marginer och det är skönt. Det är ju någonting som lättnar när man först får sätta dit den. Det är det, självklart. Ja. Men du, har du definierat dig själv som en poängspelare genom åren, eller? Har du känt att du är liksom den typen av spelare som måste eller ska leverera poäng? Eller känner du att det är liksom en bonus när du spelar, att du får samla poäng som du gjorde förra året till exempel? Jag har väl gjort mycket poäng egentligen sedan jag började spela fotboll, barnfotbollen och upp. Sen hade jag 3 år i Norge där. Jag ska inte skylla allt på spelsättet, men det blev lite annorlunda. Kanske inte passade mig perfekt. Det är väl de 3 åren som det har i alla fall varit. Och då var du bara till... Ja, exakt. Sen utom det så tycker jag ändå att jag har gjort OK med poäng egentligen i många säsonger. Så jag definierar mig själv som en poängspelare. Sen... Ja, det som var inne på förut, det är små marginer om jag står där med x antal poäng eller vad jag gör. Det slutändan så är det viktigaste att laget vinner. Men när man är en poängspelare, ställer man högre krav på sig själv i den delen av spelet då, eller hur ser du på det? Inte större krav nödvändigtvis. Större förväntningar på dig själv då? Ja, man har väl, men jag tror det är mer med ett tankesätt om att man går ut där och letar situationer och lägen man kan göra, hitta på grejer. Och sen är det väl det som nackdelen med det blir väl att när det inte blir produktion utav det, både för laget och en själv, så blir det till att det rullar på repeat i hjärnan så okay. Sett på jag ska gjort det, nej jag ska gjort det och så. Så är väl heller det än att för man är ju, man letar ju lägen och möjligheter, och det ser jag inte på så negativt, det är väl sånt som man måste göra. Men du har ju ändå kommit till lägen i många matcher, skapat förutsättningar för att göra mål, och sen som du säger, du har lite otur, lite otajmat, du hackar det lite plötsligt sådär, så att... Men hur jobbar du med dig själv då i de här lägena? Någonstans så måste man... släppa? Bara, ja, och sen... Jag tror jag är byggd så att... Okej, jag kan då göra dåliga prestationer, misslyckas sånt, men jag vill alltid göra det igen och sätta mig i en situation igen att jag kommer dit. Så det handlar väl egentligen bara om att jag måste komma bara till lägen igen, flera lägen och så. Ja. Och så... nå så rullar den in då. Om den inte hade gjort det nu så hade jag fortfarande velat komma till lägen i nästa match. Så det handlar väl om att bara sätta sig i möjligheter där man har chansen att få satt dit bollar. Så det är väl det. Hur mycket handlar det om samhandlingen då? Ja, den är viktig, men som vi var inne på att det har ju varit lägen och det har varit små marginer som gör att det kanske inte har blivit mer. Samtidigt så har jag väl kanske lika många poäng på första halvan i år som jag hade i fjol. Och ja, det är ingen jag stressar över. Det är någonting som är, okej, du pratar om samarbeten där.
det är själva laget som vi måste göra flera mål. Och det, som det, det beror inte bara på en eller två spelare. Det handlar väl om hela laget. Ja, vad jag tänker på mer liksom, om man jämför med förra året då. Det här med samarbeten, synergier, mönster som ni jobbar med. Liksom, är ni på väg åt något håll eller känner ni att ni tar steg där jämfört med förra året? Ja, det tycker jag. Sen tycker jag det är svårt att jämföra. Vi, vi är lite annorlunda i år. Det blir aldrig samma. Vi får in förut spelare, får in nya spelare och de ingen är identiska. Nej. Så det blir, allt blir lite tvistat. Så jag tycker ju vi har potentialet till att skapa mycket lägen och göra flera mål än det vi har gjort. Och det, det är små marginer, det är någonstans en centimeter på ett pass där, det är en löpning där. Så liksom det, vi ser potentialet, vi som jobbar med det varje dag. Sen får vi hoppas att det snart visas i målprotokollen också. För tittar man strikt på det så har ni ju blivit mycket bättre defensivt också i år. Är det en balansfråga också det där liksom? Kanske, men min känsla är ändå att vår defensiv borde inte gå ut över att vi kan ha gjort några mål till. Som jag varit inne på så är det, så har vi bränt några lägen också. Så liksom det är, jag tror inte det behöver att bero på det. Det ska i alla fall inte göra det. Nej, och vi är väl med det mindset att vi försvarar med bollen också. Och det, om vi har mycket boll så kan vi skapa lägen och då ser det också bra ut defensivt. Nu blir det något helt annat att möta Degerfors och Elfsborg, så är det ju alltid när man byter motstånd naturligtvis. Men vad tycker du att ni behöver göra bättre mot Degerfors än vad ni gjorde mot Elfsborg i första hand och första halvlek kanske? Nej, det är väl att vi måste, varje match måste vara utåt. Vi ska styra spelet och då spelar ingen roll vem som står på andra halvan. Och då kanske först och främst vår defensiv, att vi måste vinna bollar. Vi måste inte låta spelare vända upp i vissa ytor och vi måste få fast i som vi har pratat om. Så det är väl först och främst den, ja, om det är benen som måste gå snabbare eller om det är mentaliteten som måste, det vet jag inte, men det är där vi måste börja och sätta den standarden i defensivt spel. Men ni har ju ändå hittat en, tycker jag, en högre grundnivå i ert spel nu. Liksom, att ni faller ju inte igenom, jag har inte gjort i någon match då, som man kunde se vinna tillfällen förra året. Vi har ju en helt annan attityd tycker jag på planen. Håller du med om det eller? Ja, det så jobbet jag, ni gör. Ja, det tycker jag. Det är svårt tycker jag att stå här och säga hur exakt det är, men känslan där ute är att vi är solida. Sen vill vi inte bara vara solida, vi vill vara ruggigt bra också och liksom det, när vi inte är det så blir det lite känsla att vi kan så mycket mer än att bara vara solida. Så, man vill mycket mer va? Jo, man vill ju det. Sen ska vi ta med oss att vi är solida och svåra att göra mål på oavsett om vi är bra eller dålig. Men att vara bra solida är alltid bättre än att vara dålig solida. Absolut, det är en bra början i alla fall. Vad ser du framför dig för matchspel? Har du kollat Degerfors någonting eller? Ja, lite. Men det är väl som alltid så är det vårt och mitt som är fokus, vad vi ska göra. Det är, vi har god plan och vi ska ut och göra den så gott som möjligt, så tror jag det kommer bli bra oavsett. Du trivs emot Degerfors? Ja, det har väl historien visat så långt, så vi hoppas att jag trivs imorgon. Finns det någon förklaring till det? Nej, jag vet inte. Det var ett straffmål förra våren va? Ja. På Bern spelade du då ja. Ja. Sen två mål hemma. Och sen nu att det våras. 2-0 segern hemma. Det stämmer, plus två assist också. Så två assist dessutom. Mm. Och i Superettan och innan jag kom hit. Med Giffarna. Ja, så det har varit en fin motståndare. Men, nej, jag trivs mot lag som vill spela fotboll. Som det blir, jag vet inte om man kan kalla det taktisk tänk, men det blir lite så då. Då kommer väl mina kvaliteter extremt mycket fram kanske. Men det är också så att du är en spelare som får större uppmärksamhet i år. Det är påtagligt att
de har vill få ur dig ur spel i matcherna på ett mycket mer tydligare sätt än förra året. Det märker du väl av, antar jag? Ja, eller kanske. Känner kanske till och med. Ja, jag har fått några tuffa smäller så sett, men jag har liksom, det är det måste man acceptera. Sen är det kul att man blir uppvaktad också, för att vet man att man har kanske gjort någonting som är bra. Så blir det att hitta nya vägar och lösa det ända bättre. Så det är en utmaning man måste gilla. Gilla? Ja, man måste det. Ja, det är bra. Men du, Stora Valla då? Första gången för mig faktiskt. Det är första gången? Mm. Då är det dags att göra mål på Valla också då? Ja, det blir ju kul att få spela det. Så vi hoppas det blir både mål och viktigaste tre poäng. Viktigaste tre poäng, ja. Så att man, för det är ju de som räknas egentligen. Exakt. Det händer lite grejer då i tabellen. Ja, vi får tre mer än det vi hade. Det är väl det som händer. Då är ni uppe på 27 plötsligt. Ja. Det är bra. Mm. Ja, men vad bra, Oliver. Mm. Då ska du få ta och göra det i ordning för att avresa till Värmland. Ja. Nästan hemma. Ja, jag vet inte. I alla fall lite närmare. Lite närmare. Mm. Tack så länge. Ha det bra. Hej.